29 lag kom till start i herrstafetten och det blev trångt till en början. Men det hela förlöpte utan allvarliga intermezzo. Domnarvet och Bergeforsen hade toppat med Thomas Eriksson respektive Henrik Forsberg. Och de två tog kommandot tidigt och vann första sträckan i storstil. Favoriterna Åsarna som hade Jyrki Ponsioluoma och Dala Hjärna med Sven-Erik Danielsson växlade som 7 och 8 och var distanserade med 1.12 respektive 1.30. Och Benny Kålberg och Håkan Åsén kunde alltså ge sig ut på andra sträckan i kraftig ledning. Men Åsarnas Janne Ottosson tar upp jakt. Strax där bakom kommer Lars Håland för Dala Hjärna. De två är snart tillsammans och de tar in hela försprånget till Domnarvet och Bergeforsen och går förbi och växlar som synes till sista sträckan samtidigt till Gunde Svan och Torgny Mogren som ger sig ut under publikens jubel. Nu är Gunde först och Torgny där. En annan som väckte jubel var Thomas Wassberg som åkte för Åsarna lag 3 och Wassberg förde upp sitt lag från 17 till 11 plats under sin sträck. I täten håller Torgny Mogren och Gunde Svan ihop under det första 5-kilometersvarvet. Mestadels med Mogren först i spåret. Och den stora publiken börjar så smått bespetsa sig på en spurtstrid mellan de båda. Men efter ungefär 7 kilometer tackar Svan för sällskapet och rycker ifrån och kan defilera in i mål. Och Gunde Svan tar sin fjärde seger under SM-veckan. Och Dala Hjärna tar sitt fjärde SM-tecken i stafett. Gunde Svan, fantastiskt.